je kurant tako nešto. Jose, hoge. Venster, Jose hoge. Pa, fram fakuna. Venster, fram fakuna. Salti, alti frambo. Pa, pa, da vam vinkam. Ja. Ja. Pa ne merem, pa ne merem, pa sta najst je kramo tu lung. Hoge. Onda si da me. Yes. Si, et se, svoja. Venster. Venster. Yes. Yes. Yaba, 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 yaba. Stanna, framåt. Höger. Höger. Yes. Se framåt och lugn. Vänster. Svåja. Yes. Nej, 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 nej. Se framåt. Lugn. Vänster. Vänster. Lugn. Höger. Höger. Oh, ja! Bakom in, steg framåt. Lugn. Vänster. Bakom in, steg framåt. Höger. Bakom in, steg framåt. Vänster. Yes. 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 Yes.
Yes. Yes. Jajamän. Hela vägen till vita, orka. Fram med händerna. Så ja. Också. Så jag blåa. Patcha, bra. Exakt. Så jag. Så jag. 30 sekunder har gått. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Så jag. Exakt. Dunka den, så ja. 15 sekunder har gått. Stanna den, så ja. Fortsätt, fortsätt. 15 sekunder har gått.